So you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note, feel so good when you're in my head. Hej allihopa och varmt välkomna till min vårstädning av köket. Jag har precis tömt min diskmaskin här för att kunna dra ner all smutsig disk i maskinen. Så jag slipper ha det på ytor och sådär, för då kommer det bara vara i vägen nu när jag ska städa. Och jag har också öppnat en liten Coca-Cola med smak utav lime. Inte 100% förtjust i den här Coca-Cola-smaken, men den är inte äcklig, den är väldigt väldigt god. Och den innehåller dessutom koffein, vilket jag känner att jag behöver extra mycket av idag när jag ska ta tag i hela köket och bara riva ut allting och rengöra överallt, ja allt sånt där. Så vi kör igång hörni med att jag först och främst fyller min diskmaskin och sen börjar rengöra och ja, plocka ut ur alla skåpor. Ja, vi kör helt enkelt. Så nu jäklar kör vi igång. I'm trying to let go of this heartache. It's been following me around. It wakes me up. It shoots me down. At this point I would rather be. Nu när jag har fyllt diskmaskinen så är det dags att rensa mitt kylskåp. Och det här har inte jag gjort sedan innan jul. Så jag har fortfarande kvar sill från julafton. Jätte dåligt. Och massa annat som jag verkligen måste rensa ut och slänga. Så vi kör igång med det hörni. Och här har vi det. Mitt kaosiga kylskåp. Alltså det ser hemskt ut. Så jag tänker att jag bara rensar ut allt det här lite fort. Och rengör som bara den här inne. I'm sick and tired of emotions. They've never done me any good. Just tore me up into bits. I wish I knew how to call it quits. I should know by now how to live without her. Är tömt. Så nu tänkte jag rengöra alla hyllplan med The Pink Stuff's Window Spray. Eller Window and Glass Cleaner heter den faktiskt. För det är ju en hel del smuts här inne. Jag vet inte om det syns på kamera. Men speciellt här nere i den här lådan där. Ja men ni ser ju. Och även i den här lådan. Så det har blivit väldigt skitigt. Så att det ska jag bara rengöra och fixa till med den här sprayen nu. Och en liten sån här Wettex-duk såklart. Some people have written books. Some have a great look. That covers the magazines. For kids who are 17. But I don't know what to do. Staring into the blue sky. And just waiting for a sign. Some they are certain of what awaits them when it all ends. Oj, jag måste verkligen köpa mat. Det här ser jättetomt och tråkigt ut. Men i alla fall rent och fräscht organiserat här inne. Så jag tänker att vi ska gå vidare till mina köksskåp här i lägenheten. Och här är allting som antingen var tomt eller gammalt. Så det här ska jag bara sortera upp nu i olika små högar. Alltså i komposthög och återvinningshög och sånt där. I don't know what will happen to me. Will I be remembered in a century? Or will I be forgotten like dust in the wind? Or the talk of the. Soporna är slängda och nu har vi dags att rensa ut och rengöra mina skåp här i köket. Jag ska bara hämta min stege här. Och jag kommer bara ta en vanlig sån här trasa och köra på varje hyllplan. I've been in your waters. Been knocking at your door. I know one thing for sure. I've never been so close before. I
dags att tömma och organisera upp den här lådan. Tänkte gå in med The Pink Stuff, The Miracle Multipurpose Cleaner på den här mattan och bara rengöra lite. Helt och hållet slut. Så jag har slagit mig ner här på min lilla, vad är det, stege. Och tänkte dricka upp min Coca-Cola innan jag tar tag i utsidan av alla skåp och köksytor och sånt där. Jag tänker nämligen att jag ska, ja, för det första ta bort allting. Alltså det här ska bort, det där här bakom ska bort. Och just det, jag ska också rengöra ugn och min stekpanna med den här Pink Stuff pasten. Så det ska bli spännande, för jag har aldrig testat innan. Och jag ska också ta lite här på spisen, eftersom att jag har en spisplatta som är väldigt, ja, men ingrodd. Så den ska jag försöka fixa till dem med den här pasten också. Och så ska jag fixa matbordet här såklart. Men ja, jag tänker att vi ska väl köra igång. Jag ska bara ta en klunk här. Jäklar, kör vi hörni. Och det är alltså den här pasten som jag pratade om. Men innan jag kör igång med den så ska jag köra av alla ytor som sagt. Blivit dags att testa hur den här beter sig på stekpannan. Som ni ser så är den väldigt, väldigt förstörd här under min stekpanna. Och jag har ju också den här. Det är som en liten, eller inte så liten, men det är som en eltandborste. Så att jag tänker att jag tar bara lite så här och kör in på stekpannan. It's been a while since we lay down to reflect upon. Där, nu kanske ska få, ja, ligga här någon liten minut och sen ska jag skölja bort det. Wow! Jag vet inte hur bra det syns på kameran, men det här som var här på den här plattan försvann helt. When we are all staying by heart, 'cause I wanna know how to move on. Jag tror nog att jag hade den här på för lite. Ni ser att det är lite, lite bättre. Jag ser ändå igenom här på några ställen. Men jag tror att jag behöver köra en till omgång, så jag ska göra det nu. Sådär hörni, nu har det blivit dags att ta, oj, ugnen också. Och det är inte oj det är jätteskitigt här. Jag skulle säga att det inte var jätteskitigt, men det är det ju faktiskt. Och det är ju, jag har ju nämligen så här. När jag flyttade in här så var ju ugnen helt och hållet ny, oanvänd. Och jag ville inte behöva sitta och skrubba längst ner i ugnen. Så att jag har dedikerat en hel plåt till en bottenplåt då, så att här är, jag ska rengöra den här också, men här är då min botten i ugnen, så att själva botten som är riktiga botten, den är inte jätte skitig som tur är, så att den blir väl liksom rengöra på samma sätt. Den var lite stanjol. Men jo, jag ska börja med ugnsluckan här. Jag tänkte om ni, jo men ni ser den. Och den är väldigt flottig. Här. Nu är ugnsluckan insmord i det här, så nu ska jag ta tag i, ja, den här plåten. It's been a while, but I remember it, even if I lose.
jag och ugnsluckan får stå öppen en liten stund. Du ska ju rengöra på utsidan också. Och så tänker jag att jag ska ge mig på stekpannan och plåten. That even now, when time has passed, I own you all. 'Cause I could not bring myself. Jäklar hörni, det är inte perfekt ännu, men det här är så mycket bättre. Verkligen trevligt. Så jag hoppas det blir lika bra med plåten här. And even now, when we are old, stay in my heart. 'Cause I wanna know how to move on. Det blev inte heller perfekt den här. Jag tror jag får köra några omgångar till, men den känns mycket mindre smutsig nu i alla fall. Och nu är det dags att gå in med The Pink Stuff Cream Cleaner här i diskon. Jäklar, ser ni? Det är jätteblankt. Oj, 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 vad trevligt. Ja, nu ska jag köra den här sidan också såklart. Nu är det dags att lägga The Pink Stuff åt sidan och gå in med lite Ajax. Jag tänker därmed att jag ska göra ett Ajax-bad här i diskon och dra över på alla ytor och skåp här i köket. Här. Och det jag har kvar idag, det är att gå ner i bestickslådan, köra ut alla bestick, rengöra hela lådan. Och sen så ska jag också ställa tillbaka, ja, med skärbrädor och vattenkokare och sånt där. I'm trying to let go of this heartache. It's been following me around. It wakes me up, it shoots me down. At this point I would rather be numb. I'm sick and tired of städat. Jag har ju gjort allting här inne förutom att dammsuga. Så det jag tänker att jag ska göra nu, det kommer jag dock göra off cam, för att ni har ju sett mig dammsuga tiotusentals gånger. Så att jag ska bara dammsuga och sen är jag helt dåligt klar. Jag kommer inte moppa faktiskt, för det var en av er som skrev till mig att jag inte ska moppa mina trägolv så jätteofta med den här Ajax-rengöringen. Så därför försöker jag hitta lite bättre lösning och så där, och tills vidare så moppar inte jag mina golv. Det kanske är jätteäckligt, men ni får jättegärna ropa till ifall ni har någon tips på hur ni brukar göra mera golv och sådär. Jag ska i alla fall dammsuga här nu, så tusen tack för att ni har tittat hörni. Jag hoppas att ni har tyckt om att hänga med. Själv är jag helt och hållet slut. Och jag fasar lite inför de kommande videorna när jag ska städa resten av alla rum här i lägenheten. Så ja, tusen tack för att ni har tittat i alla fall. Jag hoppas att ni har tittat om den, och ifall ni vill peppa mig lite extra inför kommande städningar så får ni jättegärna trycka en tumme upp eller skriva något roligt i kommentarsfältet eller sådär. Ja, hur som helst, tack för att ni har tittat. Jag ska sluta babbla nu. Puss och kram, ta hand om er. Och jag får snubbla på dammsugan. Och när jag väl har ramlat, oj! Och allt en stol där. Vi ska ta tag på, alltså i, vad säger man? Utsid. Åh, jäklar vad mycket det blir. Jag är för trött. Jag kan inte tänka längre. Oops, jag får ramla! Det var en av er som skrev till mig att ifall man, varför gör jag så här? Nej, men.